underbara människa. Kram om Molly. Och spring bort och gör dig redo för att framföra vinnarlåten. Den 5 december förra året så klev en 16-åring upp på Globens scen, det såg ni. Och när hon klev ner efteråt när kvällen var över så var hon idolvinnare. Och nu har hon klivit hit och satt sig i vår stol. God morgon Lisa. God morgon. Välkommen hit. Tack så jättemycket. När du ser de här bilderna, vad väcker de för tankar? Alltså jag kommer knappt ihåg någonting från den här kvällen. Så det är lite så här, om man kollar tillbaka och ser vad som egentligen hände. Typ. Men det är ganska mycket känslor också. Jag ser ju liksom, ja men jag ser, det är så svårt att förklara för det är ganska men overkligt fortfarande när man tittar på det. Men ja, det är jättekul verkligen att se det ändå. Alltså jag förstår verkligen att det måste ha varit helt absurt. Vi var ju där faktiskt och såg dig vinna, både jag och Peter. Och det var ju vilken storslagen show det var. Mm. Men du, hur har de här två månaderna som har gått sedan du vann, hur har de varit? Den första tiden efter Idol, alltså direkt efter, den var väldigt, det kändes väldigt tomt. Det var som att man hade, ja men, jag vet inte riktigt hur man ska förklara, men allting var tomt. Man kunde nästan inte tänka liksom. Mm. För man hade gått från att göra saker exakt varje dag, hela tiden, till att man liksom inte riktigt visste vad man skulle göra på dagarna. Mm. Även fast man hade ganska mycket saker så var det väldigt tomt. Men nu efter har jag börjat skolan och måste plugga i kapp. Och sen så har min turné också börjat. Mm. Så nu är det liksom samma tempo igen. Och det är jättekul. Hur tänker du där kring turnén som pågår och locka och skolan som du har puttat lite åt sidan för att nu träffa? Hur funderar du? Alltså jag känner ju att jag är väldigt skoltrött i alla fall. Jag tycker inte om skolan alls. Men jag måste hoppas inga lärare sitter och kollar nu. Ja, precis, förlåt. Jag känner liksom att jag vill gå i skolan och ha kvar det här med att man går någonstans och har tider att passa hela tiden istället för att bara sitta hemma. Men sen på helgerna, då är det ju turnén. Och det är som en liten belöning efter att man har jobbat i skolan. Så är det så här, ja men nu får jag sjunga igen, typ. Men jag tänkte på det där som du sa, att du kände att allting var tomt precis efter Idol. Jag kan förstå det, men samtidigt, hur tänker du kring att det kanske är så ibland i livet, att det är väldigt intensivt ibland och väldigt tomt ibland, och att du kanske måste lära dig att hantera att det är så? Det var ju liksom direkt efter, så det var väldigt svårt att veta hur man skulle göra och vad man skulle göra. Och ja, men det var, allting var liksom tomt och man visste inte riktigt. Men sen tror jag att liksom, det är inte exakt samma tempo längre som det var under Idol som det är nu. Mm. Men jag har nog liksom lärt mig lite hur jag ska göra nu, tror jag. Mm. Men du vet hur det funkar. TV4 och Idol tar fram de nya svenska artisterna och sen så vilar de något år. Sen så går de till en annan karriär eller kanal och så vinner de Melodifestivalen eller så blir de programledare för den. Och det är ju tiden emellan det som du ska fylla bara. Ja, exakt. Du är ju också oerhört ung så du har ju tiden för dig. Ja. Vad tänker du när du ser långt in i framtiden? Vad ser du då? Oj, gud, jag vet inte riktigt. Jag vill ju först satsa här i Sverige och gå klart skolan och ta studenten och allt det där. Men sen så vill jag ju såklart till USA och så. Det tycker jag. Men innan du drar dit så vill vi kräma ur dig Twisted i varje fall, din senaste låt. 09:50 ungefär, va? Ja. Och det låter riktigt, riktigt bra, det vet vi, för vi har faktiskt lyssnat när det har soundcheckats här på morgonen. Vi ses senare, Lisa. Ja, det gör vi. Tack så jättemycket.